شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም شالوم جز فشاملين جز فريد ورميهن لوم بما خمت كل جزء نقول متصكم أنا حاكم صلاح الدين مسحونا سيمنا نسينا زلنا وده هو كوميت برود سالادين برود سم إذا زبالة قال دبلة معلت زبال برنامج ناي وده هاري برنامج البست أولد فدم بست داغن بزلوم بما لازم معلت زخونا يود قال كنا كافلينا وده هو بفربرت أولد فدنا داغن فيه لو من كافولا قالنا أملاخ كل جزء أكد ما يجري وداغنس أولد يخرج alltid Herren inför mig. Halleluja. مزمور رايت 16 شمونته. I Psaltaren kapitel 16 vers 9. نجزابير كل جزء أكد ما يجريه بيماني سلزقنا خاص أكن نوتني. I vers 8. Jag har alltid Herren för ögonen. Han är vid min högra sida. Jag vacklar inte. واو. إذا سبزي كابت حد زينا وصلوا مخنيات أنت إتدائلكم لي كل جزء أكد ميو نعمل خجيروي. Ser ni varför den här personen aldrig vacklar? Det är för att han har gjort Herren inför hans ögon. نعمل أكد ميو زجبرسب أبيوتو كناوت إنكربشين كفرحنا يكلمي. En person som har gjort Herren framför honom alltid, det är en person som aldrig kan vackla eller leva i rädsla. بزحات سبات أبيوتنا نشجر أكد مينا نعمل سلدين قبري. Varför vi många personer får bekymmer i våra liv, det är för att vi har inte lagt Herren framför oss. انتي مالتي أكد مينا نعمل خبر. Vad menar jag när vi säger lägga Herren framför dig? كم يجير كيها خن إجزابير أكد ميخات كبرو. Hur kan man göra Herren framför sig? كم يجير كيها كل جزء نقول أكد ميخات ريو. Hur kan man göra att Herren är alltid framför sig? نعمل كل جزء أكد ميخات ريو أب حسب كاي. Så hur man kan göra att Herren är alltid framför sig, det är ens tankar. يسي أكل عينة كنتات كان نجزي أبير محساب نجزي أبير كألنتو مرأي نجزي أبير تسقى مرأي. Så det är i alla omständigheter, i varje stund i ditt liv att tänka på Herren, att se hans storhet, vad han kan göra. سلنا يتصبح حيوتكم كتحسبوا كلهم أبتصبح حيوتكم يجزي أبير مساهم مهلاو محساب. Att till exempel när ni ser morgondagen, att ni redan ser ert inre, hur Herren är med er i morgondagen. أبتقد صرحوا تدلي أفتقد جبروا تدلي أفتقد داي كألنت أملاخ محساب. När ni vill arbeta, när ni vill göra någonting, att ni ser i er inre Herren i det arbetet med er. ريخم نخونتاتكم نشجركم نتحالفوا مكرا أبكرميكم دي مقبار أب حسابكم دي مقبار. Så att gå igenom svårigheter, att ha bekymmer i sitt liv, att inte ha det i sina tankar. أبزريكم زلقاتموكم زلو نجر نعو دي محساب. Det ni går igenom runt omkring er, att inte tänka och meditera på det. مغنياتو زيهم كلهم distraction يمكن زلنا دلي بيوتنا. För de här vill endast hämta hinder i våra liv. ነገር ግን አብ ኡምሮና ንኩሉ ነገር አውጪና ንግዚአብሔር ጥራሕ አብ ኡምሮና አቲና አብ ኩሉ ነገራትና ከአልነቱ ጥራሕ ክንሐስብ ተጀመርና. Men om vi sätter Herren endast i våra tankar och tar ut allt det andra och ser hans storhet, vad han kan göra, በተአምር አይንና አናቀኒና då kommer ingenting kunna skaka om oss. ካብ ምስጋና ይንወፅኒና. Vi kommer inte gå ut från tacksamhet. ኣብዚ ዘለና ጽሑፍ ንታሕቲ ውርድ ኢልኩም ረይዎ. Om vi går ner lite i den här verserna, ካብ 9 ክሳብ 10 från vers 9 till vers 10. ንነፍሰይ ኣብ ሲኦል ኣይተሓድጋን ቅዱስካውን ጥፍኣት ክርኢ ኣይትፈቅድን ኢኻ ስለዚ ልበይ ይሕጎስ ክብረይ እልል ይብል ስጋይ እውን ኣብ ጽኑዕ ክሓድር እዩ. Så från vers 9. Därför gläds mitt hjärta och jublar min ära. Även min kropp får vila tryggt, för du lämnar inte min själ åt dödsriket. Du låter inte min helige se förgängelsen. ይሲ ጎይታ ኣብ ሲኦል ምስ ወረደ ዝተዛረበ እዩ. Det här är när Herren gick ner till dödsriket och pratade. ኣብ ሲኦል ኮይኑ ስለ ሲኦል ኣይተዛረበን. När han var i dödsriket, han pratade inte om dödsriket. ስለ መውጽኡ እዩ ተዛሪቡ. Han pratade istället hans utgång. بخال أزراربا إجزاء بحكي أكاديمي يسب كم دجبرة بخمي تفلت عند حريل كاني أكبيت كونتات آتي خلص نتخبيت كونتات دي زاربون دحركوينو أتخبيت كونتات تصفى عمله هذا زاربون دحركوينو إذا سبزي إجزاء أكاديمي يجرونه. Så med andra ord, om man vill verkligen se om en person har lagt Herren framför sig, det är när den personen befinner sig i svår omständighet, att den personen inte pratar om det utan pratar istället om hoppet i Herren. روحات أنت دقا زقاتموكم أبزريكم زولو كونتاتن نعوه تحسبوا تفعلون بحركمكم نعمل خاطركم ما يتقبلون دلهم نخونتاتكم يخون أكرميكم تقبلون دلهم أنت دقا نخونتاتكم أكرميكم تقبلون دلهم دما حدا قالوا. Om ni lägger allt det ni går igenom era tankar och lägger det först, då har ni inte lagt Herren framför er. Så om ni hela tiden pratar de svårigheter ni går igenom, det ni möter i livet, då har ni inte lagt Herren framför er. متحف قدس ماتيوس معرف 14
I Matteus evangeliet kapitel 14 ካብ ጥቕሲ 28 från vers 28. ጴጥሮስ መሊሱ ጎይታይ ንስኻ እንትኾንካ ብማይ ናባኻ ክመጽእ ኣዝዘኒ በሎ ንሱ ከዓ ንዓ በሎ ሽዑ ጴጥሮስ ካብ ጃልባ ወሪዱ ብማይ እናኸደ ናብ ኢየሱስ መጸ ብርቱዕ ንፋስ ምስ ረኣየ ግና ፈርሀ ክትሕል ምጀመረ ድማ ጎይታይ ኣድሕነኒ ኢሉ ኣእወየ ሽዑ ኢየሱስ ኢሉ ዘርጊሑ ሓዞ ኣታ ጉዱል እምነት ስለምንታይ ከተወላወልካ በሎ ክሳብ 31. Så från vers 28 till vers 31 står det: Petrus svarade, Herre, om det är du, så befall mig att komma till dig på vattnet. Han sade kom. Petrus steg ur båten och gick fram på vattnet fram till Jesus. Men när han såg hur stark vinden var, blev han rädd. Han började sjunka och ropa, Herre, rädda mig. Genast räckte Jesus ut handen och grep tag i honom och sade, så lite tro du har, varför tvivlade du? ጴጥሮስ መጀመርታ ጽቡቕ ኢደኸይን ነይሩ Petrus började gå bra i början. ዳሕራይ ግን ትዝኸደሉ ዝነበረ ኩሕጦ ጀሚሩ Men sen när han började gå det som han gick på började ጴጥሮስ ንምንታይ ክዋሓድ ጀሚሩ እንድሕር ኢልኩምኒ ኣረኣእዩ ስለ ዝቐየሮ Så om ni frågar varför började Petrus dränkas, det för att han ändrade sin syn. መጀመርታ ንጎይታ ጥራሕ እንዳረኣየ ድኸይድ ነይሩ I början han hade endast Jesus på fokus. ሕጂ ግን ኩነታቱ ክርኢ ጀሚሩ Men nu börjar han kolla på sina omständigheter. ብዙሓት ሰባት ኣብ ጭንቀት ኣብ ተስፋ ምቑራፅ ኣብ ሕርቃን ኣብ ጓሂ ተኣትዉ ዘለኹም ጎይታ ምሳኹም ከሎ ኣብ ሓሳብኩም ኣብ ክንዲ ጎይታ ኩነታትኩም ስለ ተቐምጡ እዩ Så varför många av er går in i sorg, ångest och besvikelse, även när Herren är med, det är för att ni går ut era egna tankar. መርከብ ብማይ እንተኸይዳ ሽግር ይብሉ Om en båt går på vatten, det är inga problem. ማይ ከኣትዋ ተጀሚሩ ግን ሽግር ኣለዎ Men om vattnet börjar komma in i den, då börjar det bli problem. ንብዙሕ ዓይነት መከራታት ክትሓልፉ ትኽእሉ ኢኹም Ni kan gå igenom många olika prövningar. ምንም ሽግር የብሉን ካብ ክብሪ ናብ ክብሪ ክሳገሩ ትኽእሉ ኢኹም Det har inga problem, ni kan gå från härlighet till härlighet. ነገር ግን ኣብ ዙርያኹም ዘሎ ኩነታት ኣብ ውሽጥኹም እንተእትኹም ግን ከምቲ ንመርከብ ማይ ኣቲደ ትሕላ ከትሕለኩም Men om ni låter de omständigheter komma in i era tankar, då kommer det dränka er så som det dränker en båt när vatten kommer in i den. ስለዚ ሎሚ ኣእቲኹሞ ዘለኹም ዘየድሊ ማይ ኣውፅዎ Så det vatten ni har tagit in i er inre idag, ta ut det. በቃ እግዚኣብሔር ኩሉ ዝኽእል ኣምላኽ ምዃኑ ኣብ እምሮኹም ኮፍ ኣብልዎ Så låt endast sätta er Herre som kan förmå göra allt i er sinne. ሽዑ ሓይልኹም ክሕደስ በኽናፍ ንስሪ ክትወፅኦም Då kommer er styrka förnyas och ni kommer kunna flyga som örn. ንስኹም ብሩኻትን ብሉፃትን ኢኹም Ni är välsignade och segrare. ሻሎም Guds frid.